Ziehe mir. Alla ihop en timmet. Det är tjänstepension eller sjukhet. Det är den man får från jobbet. Alla hemprop? Ja, precis. Tjänstepensionen är en viktig del av pensionspyramiden. Men varför är det i mitten och inte i dörren? Amatin, ishne mitia kampa wakatlal, inchika walistewa. Nej, den trivs bäst i centrum, precis som ni, kära hövding. Annan tycker vi kallar. Tack om en nackli. Ikka don watska tetum. Watska.